Hej kompisar, god morgon. Klockan är typ 8:15, det är den 10 februari och det är tävlingsdag. Första tävlingen för detta året. Det ska bli jätteroligt. Det är en T8 A-klass och en V5 B-klass. Harvi, hur ser du ut? Han har fått mössa på huvudet. Han har fått mössa på huvudet. Tada! Vi är fixad och redo. Han har 2 tecken på sig för det är kallt idag. Ett backcountry och ett amigo. Benskydd och boots. Och blå fluffig grimma som är storlek full. Så därför är den inspänd. Max. Är du redo, Havelicious? Tummen upp på läsningen idag igen. Redo, Malin! Vi ska inom donken. Donkenpaus. Donkenpaus. Det bästa med hela resan. Ja. Vad har du i din donkenpåse, Malin? Jag har pommes. Okej, det syns att det är pommes. Chili cheese och sötsås. Vad har du? Fist utan lök. Ja. Och pommes och en banadip. Här ser ni från framridningen till T8. Där jag flyttar honom. Han ska flytta rumpan. Att få med sig bakdelen. Han flyttar lite för lite. Jag måste vara med på honom. Det är så här lite. Han ska flytta sig. Och där flyttar han bättre. För det är när han flyttar som han väl kommer ihop sig. Och det är mycket bättre. Så där flyttar han lite bättre. För att han ska komma ihop sig och få med sig rumpan. Så då säger vi välkomna till T8 A-klass. Och här gör jag samma sak som på banan. Flyttar, flyttar. Och där säger de då varsågod red och kan. Sätta iväg. Ni ser att han hittar formen fint här tycker jag. Jag sitter bra. Jag sitter på rumpan. Och skänklar långt bak för att komma åt honom. Han håller formen. Nej, jag tycker faktiskt att han skulle kunna lite längre närmare nu sen. Men inte mycket. Han håller bra. Vi faktiskt kommer ta en fin ridning här. Yes, här ser ni. Jag tänkte jag klipper bort den sidan som är där Malin står och filmar. För det är inte roligt sen. Nej, det är bra. Ni ser att han är lite ostadig form. Jag blir lite att jag sågar lite. Jag ska egentligen bara ta. Men han blir här lite. Jag tycker det är så svårt att känna för att han blir lång. Eller jag tycker han är lång, men han är inte lång. Det är så jättesvårt att känna när han blir för lång. Och här har vi högervarv. Och här har jag blivit trött. Och han har också blivit trött för det ser ni att formen är inte lika bra. Han är fortfarande samlad. Men formen är inte alls lika bra. Jag tycker faktiskt att han lyfter faktiskt fint här. Han var jätteduktig. Jag tycker han höll formen bra. Men han blev trött och jag blev trött också. Och det syns, ni ser det här också. Att han blev lite tröttare. Och Lina Mava. Och 5,7. Vi har ridit färdigt. Här vi äter middag. Men vill inte äta på marken så han får äta här i luften. Malin får hålla i den. Ja. Varför ska man äta på marken? Bara därför jag följer med. För att jag skulle vara Havis privata mat. Havis privata mat. Ätemod. Här ska ni få se ett klipp från när jag travar på framridningen till V5. Jag måste säga att jag tittar igenom klippen nu. Jag är faktiskt väldigt nöjd med hur han ser ut. Att han är, jag tycker faktiskt att han är fin i tölten och han är fin i traven. Han har liksom, det har hänt grejer och det syns. Och det syns mer, för man ser ju väldigt sällan när man rider. Men jag tycker att det är så, jag är så nöjd. Han har blivit fin här. Så där, då säger vi välkomna till V5 B-klass. Och här har vi startat då i tölt. Och jag tycker att här håller han formen bra. Den fina, han är lyft, ni ser han inte på bogen, han är lyft och han är samlad. Men ni ser han tappar lite form ibland, jag tycker ändå det är helt okej. Nu ska vi trava, tycker jag. Tycker inte hava. Vi ska alltså trava. Och det går jättebra, övergången var jättefin, han tog den så bra och sen blev det tölt. Och sen blev det tölt och sen blev det trav igen, han byter ut så fort. Jag fick på kommentarerna av en att den blev fyrtaktig. Och det ser jag nu, för ni ser med bakbenet som är som att han gör något trattelt. Där är han fin, men han la in alldeles för mycket tölt. Ändå fick vi 4. Här har vi skritt. Och i finalen sen så fick jag faktiskt 6,5 på skritten av en domare. Vilket var jätteroligt.
Jag får ganska långa tyglar, han får ganska låg form för att han ska ja, lyfta sig. Eller för att han ska gå bra. Här blir det pass. Woohoo! Och sen blir det galopp. Och ja, det går jättefort. För att annars så blir det pass. Och det blir ju mer husan galopp. Ni ser bakbenen är lite halabaloo. Han är lite lång, han är lite snabb. Men han galopperar faktiskt hela. Vi går och skriper jag av havar lite grann. Nu kommer det en bil. Och det gick jättebra i V5 också. 4-9-5-5 blev det. Superduktig. Så vi får se ifall det blir final. Här sitter vi släpna med vår. Vad är klockan? Ja. Och jag var istället 9. Vi är så trötta. Final i Toyota och V5. Så att Toyota A-klass 5. V5, B-klass 10-5. Indiandans. Så, då kör vi final i Toyota. Och här... Alltså jag var trött. Han började bli trött. Var tredje gången i red. Men jag tycker ändå att han är samlad. Och han är inte på bogarna. Så att även om inte huvudet är alltså rätt eller något sådär, så tycker jag ändå att han är fin i kroppen liksom. Han går ihop. Jag redde inte lika bra i finalen som jag gjorde i uttagningarna. Och vi fick nog bara 5-3, 5-4, 5-7 kanske någon gång. Men ändå nöjd med honom. Och här kör vi höger varv. Och ja, han gör vad han ska. Alltså, jag tycker han är duktig under förutsättningarna och att han börjar hitta formen mer. Och vi kommer att hitta det ännu mer sen. Det är bara styrketräning från oss båda. Han är duktig. Då välkomna vi till final i V5 B-klass. Och här har vi startat tunt. Och han är trött och det syns. Jag tycker man ser på honom att han är inte alls lika samlad. Han är inte, han lyfter inte lika mycket. Men han går åt bogen i alla fall. Det var ju skönt. Så att han kämpade på hela den här finalen. Nu är tanken att vi ska trava. Som alla andra hästar gör. Men Havar har ingen tank på trava. Vi ser det blir trav. Trav, trav, trav. Och sen blev det tält. Han var trött. Han orkade liksom inte riktigt. Och så här har han fått trav. Men precis när det här klippet slutar. Då, eller ja, nej, ni ser ju nu. Han saktar av. Här har vi skritt. Och på skritten fick jag faktiskt 6,5 av en domare. Vilket var jätteroligt. Han skrittar på bra. Det var roligt för här. Så han var liksom... väldigt känslig för ljud och sånt. Och väldigt pigg. Så jag tänkte, den här galoppen, vi kommer... Så, och ni ser här nu. Han bara tjuhu. Passelig, passelig, passelig galopp. Alltså i mitt huvud så gick detta mycket fortare och mycket mer kontrollerat. Jag vet inte vad han håller på med. Ni ser de andra går så fingerlopp. Han bara bli. Han är väldigt lång, han är väldigt snabb. Men han galopperade i alla fall. Som han skulle. Och sista galoppen där. Jag vet, slut efteråt. Han var stark och springer, men samtidigt, ja, jag vet inte. Nu har jag kommit dit. Och förlåt för den dåliga filmningen i traven. Men jag tappade bort var jag filmade någonstans. För jag kollade på allt annat. Så, ja. Det är därför det tippar. Man bara, ja. Men, haha, min. Du var duktig. Alltså, jätteduktig. Så nu ska jag åka hem. Och här vi ska vila. Och jag ska vila. Och Lin ska vila. Och sen är det Melo.